Fredrika Runeberg-stipendiet uppmärksammar kvinnor i svensk Finland som genom uppoffrande osjälviskhet stärker grunden för samhällsutvecklingen. Välkommen hit till vårt hem i Borgå. Jag hoppas att ni ska trivas här hos oss. Jag ser skolning som grunden till allt. För att en kvinna ska kunna utveckla sin fulla potential så måste hon få bilda sig. Nyckeln till ett gott självförtroende är bildning. Och med ett gott självförtroende med en god bildning, hur långt kan inte kvinnan gå då? I utmanande tider blir samhällsmoderliga handlingar i Fredrika Runebergs anda särskilt viktiga. Kriser förstärker redan förekommande problem och under coronapandemin upplever allt fler ensamhet, särskilt barn och unga. Årets Fredrika-stipendiat är en organisation som arbetar för barn, ungdomar och unga vuxnas välmående och för att förebygga ensamhet. Fredrika Runeberg-stipendiet går till krisjouren och övrig svenskspråkig verksamhet som riktar sig till barn och unga vid Helsingforsmissionen, Helsinki Missio. Helsingforsmission jobbar för att ingen blir lämnad ensam. Och det är ett stort problem nu för tiden, den här ensamhet. Jag är oerhört glad att vi har kunnat erbjuda lågtröskelhjälp för unga för över 20 år och också på deras eget svenska modersmål. Krisjouren för unga hjälper unga i åldern 12-29 med problem som de unga möter i vardagen och som unga går omkring och funderar på och kanske mår dåligt av. Det finns egentligen inget problem som är liksom för litet för oss. Man kan kontakta oss och vi kan fundera tillsammans på vad som kan vara rätt hjälp. Huvudsaken är egentligen att man har någonting som man funderar på och man skulle vilja ha någons hjälp för att komma framåt i det och inte bli ensam med det. Fortfarande i dagens läge så skjuter många upp att prata om det som bekymrar en. Det är många som tänker att på något sätt mitt problem är för litet. Man är kanske också rädd för hur man ska bli bemött. Och på något sätt tänker jag liksom att det finns ställen som är, så som vi jobbar också liksom gratis, man kan vara anonym och man behöver inga remisser. Så det gör att, liksom, att du behöver inte veta precis varför du tar kontakt. Men du kan få prata om hur du mår med någon som sen kan hjälpa dig framåt. Det känns jättemeningsfullt att bli tilldelat ett så här stort och viktigt pris. Men speciellt är jag ändå, eller jag är speciellt glad över att det här priset uppmärksammar unga just nu när det har varit så svårt för unga och när de behöver vårt stöd. Alltså, jag tänker på ett samhälleligt plan, de unga, vi måste visa att vi finns till för de unga och det här priset i och med det så tänker jag att vi också ger ett budskap att de unga är viktiga och vi hör och vi ser att det är svårt.